Nyhetsveckan med Ingrid och Maria. Allesammans och välkomna till ännu ett avsnitt av Nyhetsveckan, idag med nummer 169. Jag heter Ingrid Karlqvist och där ser ni min förtjusande vän och kollega Maria Selander. God dag alla. Trevlig fredag på er, ja, om ni lyssnar idag. Det är fredag den 7 januari och vårt program idag heter Svensk Rodeo. Vem är det som försöker tygla den här vilda hästen, Maria? Ja, det är ju en fantastisk bild från vår vän Daniel än en gång. Det är alltså Inga-Britt Ahlenius, den gamla myndighetslegendaren, före detta chef för Riksrevisionen bland annat, och även högt uppsatt chef i, för revisor i FN. Som är en dam som vi har lovprisat många gånger här i podden. Ja, och det ska vi göra idag också. Hon har skrivit en väldigt intressant artikel där hon kallar Sverige för Vilda Västern, där av rodeo och bilden. Vi ska också prata om Moderaternas ras, vad det kan bero på och vad det skulle kunna leda till. En ny väldigt deppig mätning som redovisades i förrgår, var det va? SVT Novus. Precis. Och så ska vi nämna lite grann om den inbillade statskuppen som igår firade ett års jubileum. Nämligen ja. Statskuppen mot Vita mot Kapitolium, som aldrig var någon statskupp, som bara är trams. Ett gäng stollar vandrade runt och tittade storrökt på inredningen i Kapitolium, och det var en statskupp. Och lät sig fotograferas och vinka och sådär. Det är så dumt alltsammans. Men du, vi har ett helt gäng Platina-sponsorer, för det är ju nästan 2 veckor sedan vi redovisade dem, så jag raskar igenom dem kvickt. Då har vi först Elinor Å som skriver: äntligen har jag råd att stötta er. Carina och Per skriver gåva. Björn A skriver: ni kompletterar varann perfekt. Kram! Det tycker vi med. Ja. Johan R skriver: god fortsättning 2022. Sven K skriver ingenting, och makarna B är ju månadsgivare. Karl-Erik M, gåva. Birgitta K, julgåva. Karl F, god jul och gott nytt år till två vackra damer. Tack, tack Karl. Per S skriver: god jul och gott nytt år. Thomas J skriver: en nyårspresent. Peter A, gåva. Ingegärd K skriver: gott nytt år och gud välsigne er. Bertil hänger på. Bertil brukar hänga på. Ja, inte alltid. Men varje gång han gör det så skriver Ingegärd det. Bertil hänger på. Andreas O skriver: gott nytt år. Och så har vi Bo E och Niklas och en anonym välgörare. Och Magnus, samt inte minst våra kära vänner, gammelmormor och dotter Annette S. Jättefint land skriver: nyårskramar. Ja, nyårskramar på er allihop, och även på er som har gett lite mindre belopp. Ni kommer att komma upp i remsan på ingridochmaria.se som vanligt. Där finns också all information om Bankgiro, Swish, lilla media link-knappen och donorboxen, där man med fördel kan bli månadsgivare. Och glöm inte, ni månadsgivare, att kolla era kort. Jag har sett att det har varit en del av er som har fått såna här, att era kort har gått ut. Ni har inte sagt upp er eller så, utan det är bara det att ni behöver förnya med ett nytt kort för att fortsätta stötta oss. Det låter bra det. Du, vi har nu nåtts av de oroande ryktena att rättegången mot Ghislaine Maxwell kanske måste göras om. Vad är det som har hänt?
Alltså det är ju, man tappar hakan. Det är fullständigt häpnadsväckande det som har hänt. När nu rättegången var avslutad, det blev en fällande dom på fem av, eller hon blev fälld på fem av sex åtalspunkter. Allting verkade bra, antagligen långt fängelsestraff som väntar och så vidare. Straffet är ju inte avkunnat igen. Då är det en jurymedlem som ger en intervju till Reuters där han säger: ja, det här var ju jätteintressant att sitta i den här juryn därför att jag har ju själv blivit utsatt för övergrepp. Och det var ju så jag övertygade resten av jurymedlemmarna att vi skulle fälla. För jag Ja, för berättade att min de hade tårdrypande historia. De hade tydligen haft lite funderingar på de här fyra kvinnorna som vittnade att de inte kom ihåg allting i detalj. Och då kunde han förklara, eftersom han själv hade varit utsatt för övergrepp, så kunde han förklara att ofta är det så att vissa saker blockerar man bort och sådär som man inte minns dem. Och, alltså han skröt om att han hade övertygat juryn om att fälla henne. Och det första man tänker är ju, oh, hallå, alla dessa stolliga jurymedlemmar eller nämndemän när det gäller Sverige som går ut och pratar om, och jag antar att de gör det därför att de vill ha sina 15 minutes of fame. Alltså en högt uppmärksammad rättegång och sådär, och jag var den som liksom blev tungan på vågen. Sen slog mig tanken, är detta riggat? Kan man vara så okristligt korkad som den här jurymedlemmen? Alltså, vi ska ju börja med att säga då för de som undrar att jaha, men vad är problemet med det? Det är ju då att innan man blir utvald till jurytjänst så måste man fylla i ett frågeformulär och en av frågorna är då i sexbrottsmål, har du själv varit utsatt för övergrepp? För då anses man ju inte kunna kanske vara opartisk. Och det är ju också så här att i USA så har båda sidor rätt att välja bort föreslagna jurymedlemmar. Så att det här då processen disclosure, att de måste berätta en massa saker om sig själva innan, det är ju för att man ska försöka få till en så opartisk jury som möjligt. Och den här jurymedlemmen som kallas för David, jag vet inte om han heter så på riktigt, det sägs vara hans förnamn. Han fick ju då fråga om att, ja men vänta nu liksom, du fick ju frågeformuläret och vad skrev du där då? Och först så sa han att nej men det vet jag inte, det var ingen sån fråga. Och sen fick han klart för sig att jo, du fick visst en fråga om detta. Och då svarade han att ja, men du, jag bara flög igenom det där formuläret och kryssade lite här och där. Så det var ingenting jag visste om. Nej, och detta kan alltså nu leda till, det har ju redan hennes försvarsadvokater då begärt att den här rättegången ska ogiltigförklaras. Och det betyder inte att hon går fri, men det betyder med stor sannolikhet att det måste bli en ny rättegång. Och då går luften ur det. Så frågade jag fåglarna, kan det vara något annat fuffens bakom detta? Kan det vara så att det här är liksom, är det planerat så är det ju väldigt listigt planerat. Att liksom först se till att döma henne och sen en jurymedlem går ut och säger sånt här så att det blir liksom ogiltigförklarat. Och det är ett listigt arrangemang om det nu är riggat. Fåglarna säger att ja, det finns sådana misstankar om att det skulle kunna vara planerat från början. Och det skulle då ha att göra med att om inte detta hade hänt så hade ju domen kommit nu vilken dag som helst, alltså straffet. Dömd är hon ju, men hur många? Och då skulle hon flyttas från det här häktet hon sitter i nu till ett statligt fängelse i Connecticut, tror jag det var. Och det kan ha att göra någonting med liksom säkerheten. Någon vill flytta henne för att komma åt henne eller någon vill flytta henne för att hon ska vara säkrare. Det går inte att veta, men vi håller koll på detta och ser vad som händer. Men det är bara så typiskt, alltså allt detta. Allt tyder på att de vill bara liksom tysta ner det, diska undan det. Ja, och det sa vi ju redan när hon fälldes då att det var en lite bitter eftersmak i det hela därför att rättegången var så kort och kompakt och så mycket var hemligstämplat och de var inte ens i närheten av att börja tafsa på någon av de här förövarna utan det kändes lite som att Ghislaine Maxwell är ett bondeoffer. De har inte Epstein i livet längre så då måste de hitta någon annan och ha som syndabock och sen kan alla
de här hundratals högdjuren som faktiskt har utnyttjat de här unga flickorna försvinna in i tapeten igen. Eller fortsätta. Ja. Alltså, jag berättade ju det att Lolita Express flyger fortfarande och allt detta, det är bara någon annan som har tagit över Epsteins verksamhet eftersom den hela tiden var orkestrerad av FBI/CIA. Mm. Och allting fortsätter som vanligt. Och vid tillfället, nu har jag rätt ut lite grann det här med var Epsteins pengar kom ifrån. Men det är en sån lång historia så att vi får spara det till ett annat tillfälle. Ja, vi kanske gör ett specialprogram med det lider. Ja. Epstein special, Epstein epilog eller någonting. Du, ska vi gå vidare Ingrid till den inbillade statskuppen som du kallar det i vårt manus. Jag tycker det är så komiskt att man bara använder ordet statskupp i det här sammanhanget. Ja. Jag menar herregud, visst det är ju allvarligt att någon trampar in i Kapitolium. Det skulle vara allvarligt om ett gäng tog sig in i riksdagshuset också. Men hallå, det hände ju ingenting. Alltså det enda som hände, det enda dramatiska som hände, det var ju att en polisman sköt ihjäl den här kvinnan, Ashley Babbitt. Mm. Det var ju det, jag menar de andra fyra som dog ju av helt andra orsaker. Mm. Och när de hade kommit hem och sådär. Det hade ju ingenting med saken. Mm. Men det är fånigt. Men vi ska komma ihåg den väldigt upptriggade stämning som var då. Alltså att Trump, han menade ju med rätta, säger jag, att det måste ha fuskats i valet, därför att det var så mycket konstigheter att man bara stoppade räkningen. Och vi såg alla de här filmerna med hur de liksom baxade in lådor efter lådor och så. Men alla undersökningar, alla officiella har kommit fram till att nej, här fanns ingenting att se. Och det Trump försökte göra med sitt tal där den 6 januari förra året, det var ju att förhindra att Mike Pence skulle godkänna Joe Biden som president. Mm. Och det kan man ju säga var ett slags statskupp, att han försökte påverka Mike Pence. Men det var det ju ändå inte, för att han hade ju kunnat säga att här är så mycket oegentligheter så jag tror att vi får göra en omräkning innan vi utser presidenten. Mm. Så förstår jag som att han hade kunnat göra. Ja, alltså det fåniga är att man på fullt allvar försöker låtsas att de här tuffarna som örlade runt och sightseeade på Kapitolium, att de skulle utgöra något direkt hot mot någon. Precis som du säger, det är allvarligt att säkerheten inte höll, alltså att de kunde ta sig in. Men varför höll den inte? Nej, vi har ju sett hur många filmer som att de blev insläppta. Visst, det krossades några rutor och så. Men den stora massan tog ju sig in bara genom att öppna dörrarna. Och man tog bort avspärrningarna. Och man hade vägrat att ta dit nationalgardet och så. Så att, det är så mycket i detta som stinker. Mm. Absolut. Nej, för jag tänker så här att alltså statskupp, då tänker man så här militärkupp. Mm. Du vet, alltså, hade det varit så att du vet 5 000 medlemmar ur amerikanska armén eller nationalgardet eller så hade stormat in beväpnade och liksom tagit, inte vet jag hur, men ni vet militärkupper och så, hur det har gått till i andra länder. Då hade jag förstått om man hade talat om statskupp, men det är alltså bara de bilderna är ju rent parodiska på de här, ni vet han är hornmannen och alla de här andra lönfeta stollarna som örlar runt och bara, coolt, Kapitolium ser ut så här. Men det hemska är att de har ju alltså 700 personer häktade. Mm. Och jag såg igår på Stu Peters show, han pratade med en av dem från fängelset. Och alltså de behandlas fruktansvärt. Mm. För vad då? För att de olagligt tog sig in i deras riksdagshus. Ja visst, det är ju allvarligt, men alltså hur många andra? Och den här människan som verkligen var en uppviglare, som man nu tror är en FBI-kille. Mm. Han släpptes väldigt omgående. Mm. Mm. Så att det är så mycket i detta. Men för att komma till varför vi bryr oss om det här, det var att i förrgår tror jag, så skulle då Sveriges Radio ha ett inslag och diskutera om det var en statskupp eller inte. Och då hade de bjudit in DNs ledarskribent Isabel Hadley Kamp, som är en ganska fjantig person. Ja, många av er känner säkert igen henne från På spåret, där hon ju tävlade med Kalle Lind, va? Mm.
Och hennes kunskapsnivå lämnade en hel del övrigt och önskade det var han som kunde det mesta. Men det kvittar ju bortsett från det. Och hon är ganska starkt vänsterprofilerad på Twitter och så här. Hon blev då, varför hon överhuvudtaget var inbjuden till den här debatten, för jag kan inte tänka mig att hon vet något särskilt om USA. Det vet jag inte, men hon blev inbjuden och vår gamla bekant Ronny Berggren blev då också inbjuden att debattera liksom mot, för han är ju då republikan. Mm. Och till skillnad från Isabel Hadley-Kamps så kan han extremt mycket om USA. Han har skrivit böcker om det. Han är verkligen en riktig expert. Men, vad hände Ingrid? Jo, hon blev så upprörd över att hon skulle i den här debatten möta en person som påstod att det inte hade varit en statskupp. Hon blev så upprörd så hon hoppade av och skrev en ledare. Och den började så här i Dagens Nyheter då. För att diskutera ett försök till statskupp tror Sveriges Radio att man i samtalet måste ha med någon som är för den som försökte. Alltså, vänta nu här. Ronny tycker som vi att det här var inget försök till statskupp. Och då är man enligt henne en person som är för statskupper. Alltså det är väl sån här strawman argumentation, va? Halmgubbe som vi säger, alltså att man tillskriver människor åsikter de inte har. Mm. Jaha, så du gillar motorvägar, det gjorde Hitler också, så då är du nazist. Mm. Typ den typen av argumentation. Hon är så väldigt upprörd på att Sveriges Radio överhuvudtaget hade fräckheten att bjuda in någon som inte tycker likadant som hon. Så hon hoppade av. Och det är din gamla nemesis Johan Ingerö. Du får berätta varför du har trassel med honom. Men han skrev faktiskt något rätt bra på Twitter. Ja, inom parentes sagt bara så hade jag vissa sammanstötningar på Dispatch-tiden när jag var reporter. Johan Ingerö var då pressansvarig för Kristdemokraterna och jag skulle skriva om miljardrullning i föräldraförsäkringen. Jag tror det var vår första etta faktiskt. Första sida och en jävligt bra artikel om jag får säga det själv. Nu såg jag också bara för riktigt drive home the point där. Och det var ju så att hans dåvarande chef Göran Hägglund hade gjort en massa utspel i den riktningen att vi kan inte ha det så här, att vi betalar ut mångmiljardbelopp i föräldrapenning till nyanlända. Det var ju så på den tiden att man fick alltså retroaktivt för alla barn. Alltså man kunde komma med 17 barn som alla var under 18 år. Och för alla år de hade levat... Under 12 var det i för sig. Ja, okej, okay, under 12. Alltså det var helt galet och det ändrades ju sen. Ja. Och då ville jag ställa frågor om det och jag ville ju helst prata med Göran Hägglund själv och det var helt uteslutet och dessutom så passade Johan Ingerö på att förklara för mig att jag var en fascist och att Dispatch var hemskt och så vidare. Men med det sagt, sen fick han ju läsa artikeln ska jag säga också inom parentes och fann inga fel i den. Nej, men det var ändå hemskt. Men det var ändå jättehemskt. För det var fel forum. Med detta sagt så har han skrivit en bra tweet om detta då. Och han konstaterar att han känner Ronny och vet att han är en bra kille. Och han skriver så här. DNs ledarredaktion har alltså avsatt utrymme åt att en av dess egna skribenter är kränkt över att Ekot bjudit in Ronny Berggren till samma radiostudio som hon? Frågetecken. Sjukt allmängiltigt, verkligen. DN trycker även påståendet att Ronny Berggren är för statskupper. Vilka belägg har Amanda Sokolnicki för det? Och det är då för att hon är chef för ledarredaktionen. Källa länk skulle uppskattas. Ronny och jag är oensam en hel del, vilket vi diskuterat både i hans podd och i olika nättrådar. Men det här stämmer inte och oavsett åsikt är han alltid artig och vänlig. Jag har aldrig sett honom gråtskrika, du är vidrig, till en ung liberal läkarstuderande tjej som råkar vara skeptisk till sprutbytesprogram. För att ta ett jättehypotetiskt exempel. Dessutom kan han USA betydligt mer än hon. Och nu kommer det roligaste här. En rolig grej i detta är dock, hon skriver irriterat i DN att Ronny är för mig okänd. Vi förväntas alla förstå hur allvarligt detta är utan vidare förklaring. Men sen visar det sig att han inte vet vem hon är heller. Ja, visst. Alltså, skulle det vara ett argument att inte hon vet vem han är? Alltså,
Jag tänker inte debattera mot någon jag inte vet vem det är. Alltså. Nej, men precis. Och det, jag menar, det är värre att inte hon vet vem han är än att inte han vet vem hon är. Eftersom han, om hon då ska vara med i en diskussion om Trump, så får man förutsätta att hon är intresserad av amerikansk politik. Och då måste man känna till Ronny Berggren. Han har ju en podd som han har haft i flera år som heter Amerikanska nyhetsanalyser. Mm. Så han är ju den, han är en av de främsta USA-tjänarna i Sverige. Absolut. Nej. Och jag ska bara säga det också, att hon tillskriver honom ändå en massa åsikter utan att veta vem han är ens en gång. Ja, ja. Framförallt att han är för statskupper. Okej, så det fick bli en liten intervju i P1 Morgon istället då med Ronny. Ja, eller det är väl samma program antar jag. Men då bjöd in då istället någon Alex Lange som kallas politisk analytiker med bakgrund i Demokraterna. Han är alltså amerikan men har väl bott i Sverige i många år. Men han verkar vara stationerad någon annanstans nu. Det låter som om han är med på telefon någonstans ifrån. Kanarieöarna säger... Ja, just det. Och vi har varit ut ett litet klipp där. Där man kan höra hur det lät när de diskuterade huruvida det var en statskupp eller inte. Om vi börjar med en kort fråga. Det som hände för ett år sedan, Alex Lange, var det ett försök till statskupp? Ja, det var det faktiskt. Och det var ett väldigt upprörande moment såklart. Men det var inte alls oväntat. Alltså, dagen efter valet började ju Trump ifrågasätta resultatet. Och att det skulle leda till ett sånt här moment var egentligen logiskt. Ronny Berggren, vad tänker du, det som hände för ett år sedan, var det ett försök till statskupp? Ja, så det var ett försök att förändra valresultatet och få Mike Pence framförallt att inte godkänna, konfirmera Biden som president. Men statskupp, det är att ta i tycker jag. Men det var definitivt ett försök att påverka valet och att interferera i valprocessen utan tvekan. Okej, så inte statskupp, men det var ett sätt att försöka påverka valet, säger du, Ronny Berggren. Mm. Vad tänkte du när du såg de bilderna som utspelade sig utanför Kapitolium? Nej, men alltså det var ju fruktansvärda scener. Men det här, USA har som sagt inte varit med om något liknande på 200 år. Så att väldigt fruktansvärt och beklagligt och tragiskt för den amerikanska demokratin. Och självklart så var det Donald Trump som var ansvarig för det här. Därför att det var han som eldade upp pöbeln att gå dit. Sen så tror jag inte att han menade att de skulle bruka våld och så. Det är jag rätt övertygad om. Men det var ändå det som hände och han som president är ytterst ansvarig. Så att jag kände ju att det här är en tragedi. Och beklagligt för hela den amerikanska demokratin utan tvekan. Men inte en statskupp. Skulle jag säga. Mm. Hur har det påverkat din bild av Donald Trump? Donald Trump hade ju pratat om valfusk, ältat det ända sedan valet den 3 november. Så att man visste ju redan innan den här dagen vad som liksom han var inne på för linje. Och jag har ju motsatt mig den synen. Jag anser ju inte att det var valfusk. Jag har granskat det här väldigt ingående, grundläggande. Så att man visste ju lite grann vad man hade förväntat när man såg det här talet. Så att det har väl inte ändrat så mycket i det avseendet. Utan jag anser att Donald Trump gjorde väldigt många bra saker som president, när han satt som president. Men det här är ju hans stora misstag såklart. Mm. Alex Lange, för ett år sedan när du såg de här bilderna, vad kände och tänkte du då? Ja, som sagt, det var mycket upprörande, men jag var också väldigt arg, för det var som sagt ett logiskt resultat av det som Trump hade börjat direkt efter valet, egentligen som han redan hade i sin satt innan valet. Han visste ju om att han skulle kunna förlora och att han skulle ifrågasätta valresultatet oavsett vad som hände. Men alltså det stora problemet som jag ser nu är egentligen att det republikanska partiet är helt fångad av honom. Och fångad av en extremism. De kommer inte bort från honom. Och det verkar som att partiet inte har möjlighet att reformera sig nu längre, tyvärr. Mm. Trodde du direkt efter att det skulle bli en förändring? Jag trodde att den möjligheten fanns. Och det var ju många inom partiet, som din kollega redan sa, som i början... var väldigt arg på Trump som tyckte att det här var det sista momentet för honom i partiet. Men som sagt, det har inte hänt. Tvärtom, de har enat sig bakom honom mer eller mindre. Eller i alla fall hållit käften. Ja, Ronny Berggren, vad tänker du? Skulle du kunna fortsätta att stödja Donald Trump om han ställde upp i valet igen?
Jag skulle ju inte stödja Trump i ett primärval, utan ställer Trump upp igen så kommer jag att stödja en annan republikan i primärvalet. Men skulle det ändå bli så att Trump nomineras och blir republikanernas presidentkandidat, då skulle jag stödja honom. Därför att jag tycker ändå alltid att det är bättre med republikaner än med demokraterna. Bra att Ronny håller liksom ställningarna där, tycker jag. Mm. Inte helt backar. Jag tror inte att han har varit någon stor sån här Trump-fanatiker från första början. Jag vill minnas att han sa redan innan Trump blev alltså republikanernas kandidat i förra valet att han hade andra preferenser egentligen, andra som han hellre hade sett som kandidat. Men jo, men han är väl en sån som liksom gillar normala politiker. Ja, men jag tror han gillar typ Ted Cruz och du vet, lite mer sådär laid back. Och jag, på tal om Ted Cruz så såg jag Tucker Carlson. Han skällde ut, men han var ju med i programmet och fick försvara sig, och han bad om ursäkt. Alltså han hade nämligen kallat det här en terroristhandling, och Tucker var vansinnig. Varför använder du det ordet? Du har ju sagt flera gånger att det här var ingen statskupp. Nej, det var lite sloppy, det var lite slarvigt av mig att använda det, men Tucker gav sig inte. Men det var helt fel av mig, jag skulle inte ha använt det uttrycket. Men jag har ju kallat sådana som attackerar poliser för terrorister i 10 års tid, så att de som gjorde det menade jag ändå, men det kanske ändå var fel. Ja. Det är farligt att använda motståndarsidans retorik, alltså. Ja, absolut. Det får vara väldigt försiktig. Jag tyckte det var ett kul faktiskt inslag. Men får bara säga detta, att tänk om Sveriges Radio hade gjort ett sånt här program om Biden och hans fruktansvärt usla siffror, hans demens, hans virrighet. Kamala Harris, som är helt, hon har snart inte en personal kvar i sitt vicepresidentkansli. Så alltså, de kan ju liksom fixa intressanta debatter och diskussioner så länge det gäller folk de egentligen inte tycker om. Men Biden kan man inte. Ska vi inte ifrågasätta? Nej, det gäller ju tyvärr en hel del. Och då kan man fråga sig vad syftet är med den typen av program överhuvudtaget, om man inte kan prata om allting. Men du, vi får nästan raska på till M-raset. Vad är det, som jag sa i början, att det var deppigt, och det kommer en del av er och tycka att nej, men det är väl inte deppigt att Moderaterna tappar, det är väl bara bra. Men jag tänker ju ur blågula blockets synvinkel. Ja, men absolut. Alltså det viktigaste för oss nu är ju att vi får bort Socialdemokraterna från Rosenbad. Och därmed blir det tråkigt när Moderaterna tappar. Och när den här opinionsundersökningen kom, SVT Novus då i onsdags 5 januari, så visade det sig att Moderaterna har alltså tappat för andra månaden i rad. Och det betyder att de nu bara är Sveriges tredje största parti. De är nere på 18,7 och har blivit omsprungna nu av Sverigedemokraterna. Och det kan ju säga, men det är jättebra. Och så, jo, på ett sätt är det bra. Därför att ju större Sverigedemokraterna blir, desto svårare blir det för Moderaterna att hålla dem utanför regeringen och så. Ja, jag vet inte. Vad tycker du? Jo, visst, men alltså det idealiska hade ju varit om ingen och inget av de blågula partierna tappade. Det katastrofala som händer nu är ju att sossarna går som tåget med någon Magda-effekt som verkar hålla i sig. 31,3% i denna mätningen, Ingrid. Hur är det möjligt, tänker man då? Innan har vi pratat mycket om att sossarnas siffror är upppumpade av deras importerade valboskap. Men nu är det ju någonting annat som har hänt, som vi även pratade om i senaste podden. Och det intressanta är ju då alltså att Moderaterna har så tappat 4,2% på 2 månader. Det är en hel riksdagsspärr. Alltså det är jättemycket. Ja. Men de tappar då framför allt till SD och KD. Så att då kan man säga att ja, men då behålls det ju inom det blågula block. Ja, men med tanke på att sossarna går så bra just nu, så måste det blågula blocket ta från det rödgröna blocket. Ja, så är det. Absolut. Och för det som du och jag har funderat mycket på, det är ju då
och om det kan vara så att det som gör att Moderaterna, det är säkert, det är ju flera saker givetvis, men en grej som nog har varit väldigt negativ för deras del, det är deras drakoniska hållning i vaccinpassfrågan och överhuvudtaget deras retorik kring vaccin. Ja, precis. Och att de har riksdagsledamöter som varje år motionerar om att barnvacciner ska göras obligatoriska. Alltså att föräldrarna inte själva ska få bestämma vilka vacciner deras barn ska ta, om alls några. Vi vet ju att det finns många studier, eller finns numera studier från USA, inte gjorda av myndigheter utan av enskilda läkare och forskare, som visar att helt ovaccinerade barn är de absolut friskaste. Och de absolut sjukaste är de som får alla sprutor. Men då ska ni känna till att i USA får barnen 70 sprutor under uppväxten. Här i Sverige är det ett dussin eller någonting sånt. Så att det är betydligt värre där. Men jag tänker lite grann så här. Att somliga straffar Gud med detsamma. Knappt hade Kristersson gått ut och sagt att det var mer vaxpass och ännu mer restriktioner och så blev han sjuk i covid. Ja, det var ju århundradets ironi alltså. Ja, och nu har de då fått denna käftsmäll för andra gången i SVT Novus. Och en som också som tror att det här faktiskt kan leda till att Ulf Kristersson hänger löst. Kanske inte nu, men om han inte lyckas sliva in. Kan han inte baxa upp Moderaterna till andra platsen? Alltså näst största parti. Om SD går om Moderaterna, då är det bye-bye. I valet då menar du? Ja, i valet menar jag. Ja, men framför allt om han misslyckas med att få bilda regering. Då är det kört. Men man vet inte. Nu, det har inte hörts någonting från Kristersson sen han blev sjuk. Nu ska vi säga, det är tydligen fortsatt juluppehåll i riksdagen. Det är därför de inte har kommit med det här förslaget ännu om att man skulle slopa elskatten under januari och februari. Men det är oroväckande tyst. Och ska vi titta på vad Mats Knutsson på Sveriges Television säger om det hela. Första väljarbarometer bjuder på spännande siffror. Moderaterna backar tydligt för andra månaden i rad dessutom och passeras därmed av Sverigedemokraterna som landets näst största parti. Och det är en viktig psykologisk förändring för båda partierna. Och det här skapar förstås stor nervositet inom den moderata partiledningen. Och en som har extra skäl att vara orolig är Ulf Kristersson. För skulle Moderaterna misslyckas i höstens val, ja då hänger han löst som partiledare. Och vad beror då Moderaternas nedgång på? Ja, en viktig förklaring är att partiet har misslyckats med att utnyttja den politiska turbulensen i riksdagen under hösten för att vinna nya väljare. Dessutom har Magdalena Andersson visat sig vara en betydligt svårare politisk motståndare än vad Stefan Löfven var. Och vi ser också att Andersson-effekten i opinionen håller i sig för Socialdemokraterna. Däremot blir läget allt dystrare för de små partierna, Liberalerna och Miljöpartiet. De hamnar allt längre under riksdagsspärren. Hurra! Under riksdagsspärren för MP. Liberalerna är ju, det bryr vi oss inte om vilket, känner väl jag mycket om de sitter kvar eller ej. Nej, faktiskt inte. Det är skönast om de åker också. Ja, jag tyckte det var skönt om vi kunde bli av med två partier. För det är rent för mycket att ha åtta partier. I Danmark har de väl 13 eller någonting. Men nej, det är bara... Så att, och de har en lägre spärr också. Just. Ja, det har de. 2% bara. Så att visst, men ska vi titta på statistisk opinion på Twitter. Han bryter ju ner de här mätningarna och vi valde ut tre bilder på de tre storstadsområdena. Det är Sydsverige, det är väl Skåne, Halland, Blekinge. Och sen är det Västsverige med Göteborg och så är det Stockholm. Och vad ser vi då för skillnader då? Ja. Ja, där ser vi då om vi tittar på Sydsverige till att börja med. Då ser vi att SD är klart största parti 25,6%. Sossarna 2 25,2% och Moderaterna 21,2%. Logiskt, Skåne är väldigt, väldigt pro-SD. Ja, och var har här allting började liksom. Länge.
Västsverige med Göteborg i spetsen. Där har vi då sossarna på 26%, Moderaterna 21,4 och SD på 19,2. Också helt i linje med vad man förväntar sig därifrån. Göteborg är ju ett otröstligt vänsterfäste, sossefäste. Ja, det är verkligen ja, både i Sydsverige och i Västsverige så ligger Miljöpartiet ovanför spärren. Det förvånar mig. Framför allt nu med tanke på elpriserna. Ja, men där de ligger mest ovanför spärren, det är i Stockholm. Där ligger de på 5,2%. Och det är väl ett sånt styre i Stockholm också, ett rödgrön, rosa, eller vad är det? Det är ju blågrönt. Blågrönt. Det är ju de borgerliga plus Miljöpartiet. Och det läste jag bara häromdagen att det går väldigt dåligt för Moderaterna i Stockholm. De har rasat de senaste 10 åren eller någonting. Otroligt mycket. Nu är de fortfarande störst, ska vi säga, när vi tittar på den bilden. 25,2 och sen kommer sossarna på 24,7 och SD på ynka 14,6. Men det spårdes i den här artikeln att en viktig anledning till att Moderaterna har tappat är just att de samarbetar med miljöpartiklarna. Mm. Du vet, feministisk snöröjning. Det var i sig på den gamla röda. Men då tänker man, men Ingrid, varför missnöjes röstar inte stockholmarna på SD då? Undrar jag. De är så mondäna. Och SD är ju ett bonnaparti. Mm. Alltså jag tror tyvärr att stockholmarna är så insnöade och så uppfyllda av att det här är Stockholm alltså. Det är inte på bonnalandet. Ja, du tänker på Anna Kinberg Batras ökända intervju när hon sa att bonnläppar är dumma i huvudet eller vad det var. Lantisar är inte lika smarta som stockholmare. Ja. Nu ska vi säga det innan folk blir helt galna och anklagar oss för att hata stockholmare, att vi älskar Stockholm och vi älskar alla våra underbara, fantastiska vänner i Stockholm. Vi vet att det finns massor med vettiga stockholmare. Men när vi pratar om stockholmare så är det de här surdegs-södermänniskorna vi pratar om. Det är inte er vettiga människor som råkar bo i Stockholm runt om. Utan det är liksom den här maffian, mediemaffian, vad ska vi säga, nomenklaturan ja, i Stockholm. Visst. De lever på mångkultur och massinvandring. Exakt. Ja, nej, det blir intressant att följa här. Vi får väl se hur Kristersson beter sig när han kommer tillbaka från sin covid-sjukdom. För det får vi väl ändå hoppas att han gör. Alltså, det stora att han är allvarligt sjuk. Nej, det hoppas vi verkligen inte att han är. Men det stora problemet, grundläggande problemet här inne, är väl att Ulf Kristersson är en sån svag ledare. Mm. Han är en sån svag, jag tycker inte illa om honom. Jag har personer i min omgivning som absolut inte tål honom fast de gillar Moderaterna. Och så känner inte jag. Men han är för vag och för liksom lite för torr och lite sådär akademisk i sitt sätt att resonera. Mm. Inte för att Magdalena Andersson är världens mest känslosamma människa, men hon går ändå igenom rutan lite mer än vad Kristersson gör, skulle jag nu säga. Ja, det är lite svårt att ta honom på allvar. Han har ju också längden emot sig. Ja, han har det här torra, du vet, ungdomsförbundsordförande. Ja. Liksom, så flinar han för ofta. Mm. Ja, Moderaterna har ju ett antal stjärnor som, vad heter han deras, är han ekonomisk, den här Johan som brukar dyka Johan upp. Forssell, han är väl rättspolitiskt talesperson. Det är det han är, just det. Mm. Där har vi ett exempel på en människa med en jäkla karisma som går igenom rutan. Han är lång, han är stilig, han är vältalig, han är påläst. En sån människa kanske hade varit för mycket för svenskarna. Jag vet inte, för svenskarna gillar ju inte heller folk som är för spanska i flabben, som vi säger i Skåne. Nej, men han skulle ju ge Magdalena Andersson en match. Då tror de är lite samma skrot och korn. Mm. Jag vill också bara tipsa om, det är ju fler som skriver om detta, bland annat Helsingborg Dagblad har en ledare som säger att Kristersson famlar, och de avslutar och säger att, vad är det han vill? Vad vill
Vad vill Ulf Kristersson med ekonomin idag? Vad vill hans parti med jobben? Hur ska Sverige se ut i framtiden? Tills partistrategen har kommit underfund med det riskerar Moderaterna att gå mot ännu ett valnederlag. Och jag tycker det är ganska väl sammanfattade. Vad är det de vill egentligen? Vad vill jag Moderaterna? Ja, precis. Och jag menar, alla partier borde prata mycket mer om vilket Sverige är det vi vill bygga. Hur ska vi ta oss ur den här fruktansvärda situationen vi har hamnat i? Det räcker ju inte bara att säga att man ska vända på alla stenar. Hur ska Sverige se ut om 10 år? Absolut, det är för lite av det rent generellt i svensk politik. Om alla bara kunde komma med konstruktiva förslag. Sen, du vet, om Miljöpartiet kommer med ett förslag som de tycker är konstruktivt, så tycker vi att det är helt koko. Men det gör ingenting. Om vi kunde släppa det här med att alla ägnar 90% av sin vakna tid åt att attackera varandra och istället prata om det här är vårt budskap, det här är vår vision, det här vill vi. Då hade det varit mycket bättre. Och ja, det är intressant att Åkesson tar på ledartröjan om Kristersson famlar, och jag antar att HD tycker att det är någonting negativt. Ja. Alltså, ja. Akta er, för annars så tar Åkesson ledartröjan. Jo, men alltså det är ju klart att borgerligheten säger det så. Och det är ju inte helt konstigt, för du och jag har konstaterat många gånger att SD är ju egentligen ett sosseparti. S och SD är kommunicerande kärl, och tack och lov så har det mest gått från S. De har tappat 17% sen Sverigedemokraterna kom in i riksdagen 2010, och de ligger nu hos Sverigedemokraterna. Men så det betyder ju någonting, så att egentligen är de ju ett parti. På vissa sätt är de, men inte på andra. Så att jag tror nog att det skulle kännas jobbigt för Moderaterna om Åkesson verkligen tog ledartröjan. Ja, vi får se vad som händer, och om Tuffe Uffe dyker upp här snart och säger någonting. Som sagt, på måndag är det väl dags för riksdagen att dra igång verksamheten igen, och då kan det förhoppningsvis hända någonting. Vi hoppas ju innerligt att Moderaternas förslag om det här med att fimpa elskatten kan gå igenom. Vi är några stycken som sitter här med hjärtat i halsgropen. Jag har sett helt fruktansvärda exempel på Twitter på människor som har fått elräkningar på 10 000, 18 000. Ja. Alltså. Och jag såg ett inslag på SVT, tror jag det var, som handlade om, alltså, en som bodde precis under gränsen, alltså i zon 2, och så hans granne några hundra meter därifrån som bodde i zon 3, och han hade eldat med ved och allting, och de hade frusit och huttrat, och ändå hade fått en liksom räkning på över 6 000, nästan 7 000. Medan hans granne hade liksom 100 000 lampor, han var en sån där julgalning, du vet. Och hade de tända dygnet runt och skulle så ha till 20 Knut, om jag förstod honom rätt. Och hans elräkning var på 2,7. Vansinne. Alltså, hela den här zonuppdelningen är ju galen. Jag menar, alltså, det, liksom, man kan ju inte jämföra det med att, ja, men kommuner har olika skatter. Ja, men det här handlar ju inte om kommuner, det här handlar om el. Det är ju statens ansvar. Och varför ska vissa som har råkar bo där det finns vattenkraft, varför ska de ha billigare än vi som bor här nere, som ni har tagit ifrån kärnkraften? Det byggde ju på att alla zonerna var självförsörjande, att vi hade kärnkrafter i södra Sverige. Och de hade sin vattenkraft och vad det nu är i norra Sverige. Nej, vi får lämna det där här så länge. Vi blir så uppjagade när vi kommer in på det här med elpriserna. Så att, vi fortsätter till den svenska radion. Du tyckte det var en lite kryptisk rubrik som jag hittade på där. Ja, men alltså, det blev ju jättebra när vi sen kom på den här bilden med Inga-Lill så tämjade den vilda hästen. Inga-Britt Hallenius. Och som sagt, hon är en riktig krutdam. Vi gnäller ju ofta på kvinnliga myndighetschefer och så, men Inga-Britt Hallenius är då sannoliken en som vi skulle vilja klona i hundratals. Hon kan vara den bästa myndighetschef vi någonsin har haft. Ja. En enkel googling gav i handen att Wikipedia förtäljer att Inga-Britt är född redan 1939, så hon är 82 år gammal nu. Du blev helt chockad när jag sa det. Du trodde inte att hon var så till åren kommen. Men hon är uppenbarligen knivskarp fortfarande.
Och då ska vi säga det att hon var alltså chef då för Riksrevisionen och där såg hon till att den underställdes riksdagen istället för regeringen. Och jag blev helt ställd när jag läste det. Jag var så, har Riksrevisionen varit underställd regeringen? Det är ju dem den ska granska. Ja, det är regeringen och alla dess myndigheter. Det ser hon till att det blir ändring på den saken och vi har ju pratat om att Riksrevisionen är ett mycket väl fungerande myndighet och de kommer ju med väldigt besk kritik med jämna mellanrum. Men hon blev ju inte populär då bland sossarna framförallt. Hon var enligt Wikipedia inblandad i någon fejd med dåvarande finansminister Bosse Ringholm bland annat och blev lite någon grata i Sverige. Så då blev hon istället undergeneralsekreterare för FNs intern revision, OIOS, Office of Internal Oversight Services, vilket är FNs tredje högsta ämbete. Men och icke föreslagen av Sverige. Nej. Icke föreslagen av Sverige utan av USA och godkänd av FNs generalförsamling. Och alla ni som sitter där ute och tänker, men FN är ju en galen globalistorganisation. Ni ska veta att hon, när hon avgick så skrev hon en bok, Mr. Chance, som var ganska kritisk mot FN i allmänhet och dåvarande generalsekreteraren Ban Ki-moon i synnerhet. Mm. Och vi drar slutsatsen att Inga-Britt är en person som har väldigt svårt för korruption i största allmänhet. Hon är utbildad på Handelshögskolan i Stockholm och hon är då ekonom och den bästa sortens sån här gammaldags revisor. Är det inte konstigt att inget parti har snappat upp henne och satt henne på sin riksdagslista? Hon kanske är för yvig. Det kanske är en sån dam som du, Ingrid, som är bättre. Just det, som inte kan rätta in sig i ledet utan alltid måste säga sanningen. Ja. I vilket fall som helst har Inga-Britt Ahlenius skrivit en väldigt intressant artikel, krönika i Svenska Dagbladet. Igår publicerades den och där skriver hon då att Sverige, att svensk demokrati är vilda västern. Och det är många intressanta saker här, men det hon framförallt riktar in sig på det är kommunerna. Hon skriver att där har inte folksuveränitetsprincipen funnit en form. Och folksuveränitetsprincipen är ju det här med balanser. Att det inte bara kan finnas en makt utan det ska finnas flera som balanserar varandra. Några tjänstemän existerar inte enligt kommunallagen. Inte heller någon förvaltning eller några myndigheter. Kommunerna är reglerade som om de vore små ideella föreningar. Den politiska nivån har inga eller svaga balanserande krafter mot sitt beslutsfattande. Så ser det också ut som det gör i kommunerna. Rena vilda västern. Och jag förstår det som att hon menar att det är så därför det är så olika från kommun till kommun vilka nämnder man har. För det finns inte reglerat någonstans. Du kan ha en trivselnämnd. Ja, så tolkar jag det också. Jag tror att det är så. Ni får rätta oss om vi har fel i detta. Men jag tror att de respektive kommunerna. Och det finns ju en poäng i kommunalt självstyre. Att kommunerna ska ha mycket makt och så vidare. Det är bra. Men som Inga-Britt Ahlenius påtalar här så är kommunerna också, eftersom strukturen är så lös, mer öppna för påverkan, korruption, infiltration. Och det har vi ju sett i bland annat Göteborg och givetvis på andra håll. Ja, precis. Det har kommit flera rapporter. Men den mest omfattande var ju den som presenterades i augusti, tror jag det var, i Göteborg. Där det visar sig att hela kommunförvaltningen är alltså både infiltrerad och har liksom tappat styrfart därför att de blir utsatta för hot. Dels för att folk har infiltrerat men också för att de som besöker myndigheterna och liksom vill ha sina pengar och där hotar och liksom säger jag vet var dina barn går i skolan och sådär. Och det är ju helt galet. Och jag menar, jag tror att det är det jag menar med, om man inte vill ha henne på sin riksdagslista så skulle man genast anlita henne som expert. Hur ska vi innan, alltså tanten är rätt gammal, innan hon går ur tiden eller blir liksom lite virrig.
ta hjälp av henne för att staga upp den svenska demokratin, att hitta alla inbyggda fel och försöka röja i detta. Mm. Det här, där har du tuffa Uffe, har du ett tips som kan göra dig populär? Annars ser vi det gärna till Jimmy. Absolut. Och Inga-Britt, hon skriver det i Svenska Dagbladet att Sverige behöver reformera sin demokratiska arkitektur. Allra mest nödvändigt är en ny kommunallag, att maffian infiltrerat betonar skyndsamheten. Regeringsformen bör ses över för att till exempel stärka domstolarnas självständighet. Mm. Till slut bör regeringsformens krav på saklighet vid tillsättning av tjänster i staten följas upp med en lag som av regeringen kräver en öppen process med en kravprofil för varje tjänst och återinför ämbetsmannansvaret. Vi behöver veta om vi får valuta för pengarna, och jag vet att Inga-Britt Ahlenius har sagt i intervjuer tidigare att enligt hennes uppfattning så är Sverige mycket mer korrupt än vad folk tror. Ja, absolut, absolut. Och jag menar, det här, det är just det här, detta kan aldrig Socialdemokraterna göra, därför de vill inte göra det. Därför det är de som har fixat det här systemet, att de bara tillsätter myndighetschefer, att vi inte ska få veta vilka meriter de är tillsatta på. För de är inte tillsatta på några andra meriter än vad de råkar ha mellan benen. Mm. Ja, eller en partibok, Ingrid, för just namn, glöm inte det. Jo, visst. Men det är ju också det här med att det ska vara kvinnor, det ska vara invandrare, ja, och det ska helst vara transor. Har vi fått det i regeringen, och vi har ingenting emot henne. Vi har inte sett så mycket av henne mer än när hon presenterade sig. Och då hon verkar åtminstone känna till det område hon ska jobba inom. Exakt, till skillnad från många av de andra. Mm. Men du, vad vill du mer dryfta här i detta blocket? Jo, det är alltså ytterligare ett exempel på hur vilken Vilda Väster Sverige är. Det är ett mycket intressant reportage i Morgonposten som tydligen är, vad heter han, Boris Benulic nya plattform. Och då har han intervjuat en person i Linköping som är misstänkt för koranbränning. Någon har alltså på en grill grillat koranen tillsammans med bacon. Och då är det någon som de kallar för Anders som är misstänkt, och han är kanske skyldig, det är inte det som är grejen, utan grejen är all den tid och möda Linköpingspolisen lägger ner. De är ute och frågar bokhandlare vem som har köpt koraner på sista tiden. De går in i affärer och kollar vem som har köpt bacon. Och när de då har sett att han har köpt både en koran och bacon, så gör de husrannsakan hemma hos honom, beslagtar alla hans datorer, mobiler, gud vet allt, håller det ena förhöret efter det andra med honom. Alltså man skulle kunna tro att han var en seriemördare. Han har alltså gjort någonting som är lagligt. Det är inte olagligt att bränna koraner. Det enda han möjligtvis skulle kunna vara misstänkt för här är ju då hets mot folkgrupp. Och medan Linköping har ju massor med skjutningar. Mm. Nej, det är inte så viktigt. Nej, de utredningarna läggs ner. Alltså jag bara så här, läs den artikeln. Man blir fullständigt mörkrädd. Och inser ju då att även polisen, det är ju inte nytt för oss men jag vill påpeka det, är infiltrerad. Mm. Dels av makter som tycker att det här är ett väldigt allvarligt brott, för det är haram. Förbjudet enligt sharia-lagen. Men också av... Alltså för att regeringen har gett dem sådana instruktioner att hatbrott är det vi ska satsa på. Skit i våldtäkt och skit i mord och skjutningar. Det är inte så vi vill. Hatbrott är det viktiga. Och då hamnar man här, och det är ju inte klokt ju. Det är som slöseri med polisens resurser att man blir helt skogstokig. Ja. Anarkotyranni i sin prydno, och precis som du säger, bara ytterligare ett exempel på att all sans och balans är satt ur spel, och den politiska, det är ju det Inga-Britt pratar om också i sin den här debattartikeln, att de här styrfunktionerna, balanserande funktionerna, första, andra, tredje statsmakten finns till för att se till så att inte det politiska inflytandet i olika statliga institutioner och sammanhang blir för starkt och blir för
auktoritärt, eller tvärtom liksom. Alltså så här, va? Och det har vi tappat i Sverige. Vi har ju inte ens, här kallar vi ju alltså medierna för den tredje statsmakten. Ja. I alla andra vettiga demokratier är det alltså domstolsväsendet som är den tredje statsmakten. Men det, jag menar, Sverige är alltid så upprörd för att Polen tillsätter domar. Ja, det gör den svenska regeringen också. Det är svenska regeringen som tillsätter högsta domstolen domare. Det är sådana dumheter. De räknar med att svenskarna inte känner till hur det är i Sverige, utan vi är övertygade om att allt är bäst i Sverige. Ja, och den liksom presumtionen då att media är den tredje statsmakten, eller där är ju presumtionen att tredje statsmakten också ska vara objektiv och neutral. Ja. För att den ska fungera, och det vet vi ju att svensk media inte är, så att den är också satt ur spel. Ja, ja, så är det. Och sen kan vi bara kort nämna att Morgan Johansson är på gång med en ny censurlag där han då, som Ivar Arpi skriver, vill skydda de kriminella. Man ska alltså se till att inte ens journalister ska kunna få ta del av domar som är offentliga. Alltså det här är helt galet, istället för att, och jag menar, jag tycker att även att en kvinna som han skriver ska kunna ta reda på om hennes dejt är dömd för våldtäkt till exempel. Alltså visst är integriteten viktig, men det är viktigare att brottsoffer kan liksom skydda sig än att skurkarna ska kunna vara inkognito. Ja, självklart. Men är det inte det han pratar om här, Arpi, att det handlar om sådana här databaser som Lexbase, alltså att man kan kolla bakåt i tiden folks belastningsregister. Ja, precis. Men det är inte bara sådana, utan det är även inskränkningar för journalister. Och nu tycker jag att varför ska journalister ha en vidare rätt? Nej, jag håller med dig om att det ska inte vara några inskränkningar. Det är ju det som är vår fantastiska offentlighetsprincip som vi har i Sverige. Att var och en kan kolla saker och ting. Därför att du som medborgare måste också kunna kolla att journalisterna far med sanning. Ja, naturligtvis. Och vad som är ytterligare kusligt i detta, Inge, det är ju då att KD säger, apropå den här regeringsförslaget då, att de säger inte att nej för tusan, vi kommer absolut inte rösta på något sånt, utan de säger via Tuve Skånberg, inget är uteslutet. Ja, vi får titta på det. Det kanske är någonting vi vill rösta igenom. Och alltså, tänk nu, alltså, du vet, Morgan Johansson är ju som sossar plägar vara. Han ger sig inte. Alltså det här är nog sjätte eller sjunde gången han kommer med olika sådana här censurförslag. Och till sist så har han malt ner de andra. Alltså, men den här gången är det inte så allvarligt. De har tagit bort det och det och det. Låt honom få det. Mycket farligt. Sverige har inte mycket kvar att yvas över, men en av de saker vi fortfarande har är vår fantastiska yttrandefrihet och offentlighetsprincip, som är faktiskt nästan lite unik i världen. Ja. Precis, även om du vet amerikaner och engelsmän har freedom of information. Det är inte alls samma. Alltså de måste ändå begära ut saker. Vi har en rätt att ta del av alla allmänna handlingar som har upprättats eller skickats in till myndigheter. Mm. Sen har de börjat att fuska här genom att de inte diarieför saker ordentligt och så. Så där, nej, Inga-Britta Lenius, du måste reda upp denna röran. Ja, det hade varit en nåd att stilla bedja om. Du, Ingrid, det är hög tid för vårt mycket populära segment som kallas Sprutnytt. Och det vet alla ni som tittar på YouTube i efterhand att nu klipper vi av er, så får ni gå in på ingridomaria.se istället och titta. För vi kan inte ha kvar det här på YouTube, för då stänger de av Hopp för Sverige. Så nu är det min själ, säckihopknytningsdags. Ja, det är det. Då vill vi passa på att önska er alla en väldigt trevlig helg. Passa på att njuta i några dagar till man får ha julgrejerna framme. Ja! Adventsstjärnan och allt det där. Ja, jag vill inte gärna ta ner dem. Nej, jag tycker det är mysigt. Jag såg det, ja.
Ja, och som sagt, ha en fantastisk helg. Och är det så att ni uppskattar och vill att vi ska kunna fortsätta göra detta, så får ni ju hemskt gärna swisha, sätta in på bankgiro och donorboxa eller medialink knappa. Och det gör ni via ingridochmaria.se. Ha en underbar helg alla, så ses och hörs vi igen på måndag. Gud välsigne er. Gud välsigne er.